som första uppgift ska vi skapa en låda med text inuti. Och alla gånger då vi ska ha en geometrisk form så utgår vi från ett markeringsverktyg. Antingen rektangel, kortkommando R eller E för ellips. Och jag ritar en rektangel och jag vill ha en konturfärg, en kantfärg. Och då går jag till paletten och så väljer jag en mörkgrå färg. Därefter ska jag välja under redigera stryk längs markering. Och här kan jag välja tjockleken på kanten och väljer penseldrag. Jag tar bort markeringen genom att välja markera inget. Jag ska ha en fyllningsfärg och jag väljer färgtonen i den här stapeln och ljushet färgmättnad här. Därefter väljer jag målpytsen eller Shift B för bucket och klickar innanför den här kantlinjen. Som nästa vill jag lägga till text och om jag vill ha en annan färg på texten jämfört med fyllningsfärgen så ska jag igen klicka på paletten och välja en ny färg. Får vi samma färg på texten som på bakgrundsfärgen så kommer texten inte att synas. Jag väljer textverktyget, klickar och skriver in min text. Jag dubbelklickar in i rutan så att bokstäverna väljs och därefter kan jag ändra på fonten och storleken och även färgen om jag så vill. Och då jag är klar så kan jag klicka på ett annat verktyg.